Då ska vi se, med oss på telefon har vi Martin. God morgon, Martin. God morgon. Och du bor alltså på Östermalm. Jajamän. En tvättäkta rikis. Jag är jätterik. Du är det. Vi får se här hur många av våra fördomar som stämmer här. Vi kör igång. Du har ju ett kök hemma, eller hur? Absolut. Absolut, men det använder du inte så ofta, va? Ibland, när okay. jag serverar drinkar och sådär. Det är så, för att liksom frukost ibland kanske på helger, men lunch det äts ju ute och middagar, det äter man ju också ute om man bor på Östermalm. Ja, självklart. Det är så. Ja. Övrigt då, du har ju städare, eller hur? Ja, absolut. Okej, okay, du har städare. Barnflicka också, eller? Barnflicka, nej. Nej, alltså barnflicka. En liten au-pair där som tar hand om ungarna. Gärna i framtiden kanske. Det finns planer på det i alla fall. Okej. Okay. Ja. Jävla rik är du egentligen. Har du djur eller? Nej, inga djur. Okej. Ja, men om du nu skulle skaffa en hund så skulle det ju inte vara du som gick ut med den, utan det skulle du betala någon för. Nej, de åker ju runt i de bilder och hämtar okay, upp. Ungarna då? De har du skickat på internat, va? Ja, såklart. Det är jobbigt att ha dem hemma. Men inte internat, så är det ju privatskola i alla fall. Du skulle ju aldrig skicka dem till någon kommunal skola. Nej, absolut det skulle inte göra, nej. Sommarsemester då, vad firar de? Typ såhär Falsterbo, va? Nej, gärna lite längre söderut. Kanske Frankrike eller... Okej, det är Troppan någonting. Och sånt som gäller alltså. Ja, men det måste det ändå vara. Det är så jävla uppenbart alltså. Ja. Sport då, det är ju egentligen ingenting du är intresserad av, eller hur? Sådär fotboll och sån här skit, det är piss. Nej, absolut inte. Riktiga idrotter, då, de ska ju gärna innefatta en jävla häst eller en sån här svinstor båt. Ja, verkligen. Ja. Och när jag säger häst då, så är det inte så här, det är ju inte trav, utan det är ju finare grejer. Det är någon jävla polo eller något, jag vet inte vad jag... Vad är det mer? Hästhoppning eller någonting sånt där? Men hästhoppning är ju väldigt vackert. Det är så, ja. Och väldigt uppstyrt och proper, tycker jag. Ja, det är så. Ja, okej. Ja. Mm. Trav, det är för pöben, så att säga. Ja. Okej, ja. Okej, och bensin, du kör ju bil, eller hur? Ja, verkligen. Okej, okay. Och vad tycker du, bensinpriset är dyrt, va? Ja, det går ju på företaget, så att jag kan avgöra. Okej, för du har ju aldrig åkt tunnelbana, eller hur? Någon gång i ungdomen när jag gjort det, men det var länge sedan nu. Okej, okay. Ja, jag förstår. Lite så här, sista frågan då, när du liksom ska, för du jobbar ju kostym, eller hur? Ja, det ingår. Vad är det, är det någon sån här bank eller du håller på med, inte vet jag? Ja, faktiskt. Hedgefonder eller vad jobbar man med när man bor på Östermalm? Nej, men jag jobbar på SCB då. Jag kan inte gå in. Nej, okej. Vi tar inte. Vi är inga mer exakta saker än så. Men i kostym då, sen när du kommer hem och liksom klär ner dig på kvällen, då är det kakebyxor och liksom piqué, det är nedklätt för dig. Det är inga mjukisbrallor och reklamtisha. Ja, precis. Polo kan man väl liksom... Ja, det kan man slänga på sig. ...slira till med okay. liksom. Ja. Jag fattar. Jag tror att vi har en ganska bra bild av... jag tror att Östermalm funkar ungefär som jag trodde att Östermalm skulle fungera, tror jag. Ja, vad intressant. Ni är välkomna att hälsa på någon gång. Ja, gå på sightseeing sådär. Ja. Där de rika bor. Du, Martin, stort tack för att du var med. Tack. Så får du en trevlig dag. Lycka till på banken där, så hoppas jag att inte börsen kraschar. Ja, detsamma. Ha det bra. Hej.